Just kick your legs out so you're laying flat. Perfect! You got it. Oh, that's a crazy GoPro, man. That's the way, buddy. Alrighty, bud. Lean over, hold on. Hello there. Hello there. Alright, coming up. Top step. Superman. It's Adams efter. Ja, tippy toes. Go up on the... Yeah, you got it, you got it. I'm too short. You are. You're shorty. You can lean over and hold on there. Yeah, kick your legs out. That's the way. Awesome. Sweet. Oh, there you go. Lite trångt. Oh. Ska du doppa huvudet i det här sen? Wasn't the most manliest. No. Yeah. Hey, hey. Is this Doof Red Gum? Fuck off. I gotta change that. Give me a break. Alright guys, big smile at the camera. Alright, let's get to the important stuff. See, we got a red light. Yep. Okay. So, when I winch you all the way to the top, okay, when you get to the top, it stops obviously. It'll be rocking a little bit, okay, because it's all suspended by cables. So I want to let that settle down for maybe 20 seconds, okay, and then I'll give you the green light, okay? So there is a quick release that someone needs to pull. Yep. Who wants to do that? Erica. Good girl, Erica. All right, just pop your hand there for me, darling. So we don't want you to touch that at all until the green light comes on. Okay. Excuse me. When it does, pop your hand through there. Now here it's fully extended now, okay? Okay. If you pick it up and pull it past your ear, you'll create a bit of slack, okay? And it's more like a whipping action. It's not pure brute muscle, okay? It's more like a little flick. Okay. But use a bit of muscle, pull it hard and straight down. Straight down. Not out like this. No. Not up here. Yep, straight down, okay? You can let go or hold on to it. It comes with you, Okay. Now, as you're coming past nice and straight, I'm going to try and get some photos, okay? So lift your chin up, otherwise we just get your helmet. And we don't want to just get your helmet. No. All right. Now we're going to link these arms. Beautiful. Now, when you've come past me the first time, at the top of the first swing or after that, you may unlink your arms, okay? Okay. A good photo is everyone with their arms out, big smiles, thumbs up, whatever you want, all right? Yeah. I'll try and get as many. Now, I've got a bit of a issue with the trigger on the camera, so I might take 400 photos. or four. Okay. All right, have fun. Thanks. Nu känns det inte farligt. Vad sa du? Nej, nu känns det inte farligt. Är du nervös? Nej, jag var mer nervös igår. Du skulle dyka. Det här känns som vi ska åka... No! Bye bye! Jag ser inte ens det gröna ljuset. Nej. Okej, nu ser jag. När skulle vi släppa händerna? När vi kom när vi hade gungat hela vägen över taket där borta första, då får man släppa. Så man har gungat ett helt varv. Det är ganska högt ändå. Ja. Okej. Du swingar det lite. Jag kommer skrika. Ja, det får man göra. Jag skulle haft öronplugga. Nej. Awesome. Vi får väl räkna ner tillsammans då. Ja, det får vi göra. Kolla utsikten. Det är fint. Nice. Okej, mitt hjärta bankar lite grann. Ja, mitt också.
Helt okej. 1. Nej. Det är ju ett blad i vägen när han tar kort. Jag ser inte att den är grön. Nej, den är inte. Den är röd. Vad varmt det är. Nu. 1, All right. 2, Nej men vänta, jag har inte ens handen nu. Jo. Ska vi räkna ner så? 3, 2, 1, kör. Vänta, vi måste bestämma oss. 3, 2, 1, kör. Eller vi kör. 3, 2, 1, kör. Kör! Nej. 3, 2, 1, Kör! Upp med huvudena! Bada bing, bada boom! Stolpen hem! Nice! Alltså där, bing, bong, bong! Om jag hade haft en kamera du hade kunde vi dansa! Men så hade vi hamnat i fel. Fel ordning, ja. Oj. Ja, hon doppade i huvudet i alla fall. Gjorde hon? Ja. Ja. Glad att jag släppte. Det var ju så här bra avvärjning att det inte funkar. Rumpan rätt Ja, bra. men du har sådana byxorna varit hela tiden. Jo, jag vet. Kanske de gillar. Nej, men när de sitter där nere med när de svenska. Ja. Tusen procent att bra video där. Ja. Gud, man tappade ju rösten. Nej. Hörde det va? Awesome! So guys, if you want to swing again, $25 each and you get a swingers position t-shirt. Oh yeah! Should we? Swingers edition t-shirt. $25, någon som är sugen på en till? Alltså jag kan göra det en gång till. Mikael? Ja, det går. Should we do it right away? What do you reckon? Okay, let's Yeah. do it again. Awesome! I'll just get off. They scream too much, you know. Oh, Ah, yeah. that's good. Chunky, chunky. Here we go. Woohoo! Woo! Up, up. Hej kameran! Hej! All right, we all going again? Yep. Yeah. You pulling the cord again, Erica? Yep, I think so. Or just someone Yeah. else? Yeah. Okay, I'm doing it. You're doing it. All
check everything, make sure you're still nice and snug. Perfect. Fabulous. Yeah, it's always good to have a bit of safety in there. You do like that, yeah. You like it too, don't worry. It's okay. All right, awesome. Look at you guys. Linked up already. Yep. Too easy, So you good lot. at this. Woohoo! Have fun. Thanks! Thanks. Han verkar inte gilla det. Nej. Med mig då. Stackarn. Vadå? Han verkar inte uppskatta det. Är den inte? Nej, ta med mig då, skrek han. Nej men! Har jag varit här förut? Åh gud vad rädd jag blev när du sa nej men! Ja. Som han när han såg helt orolig ut först. Vi är ju typ så högt upp som de är när de hoppar. Det är ju bara 5 meter till, eller bara. Men... Jaha! Det är samma sådär. Ja, det är lite när det gungar liksom så man bara... Lite längre än 5 meter. Nej men det, vi är ju 45 meter upp och de är 50. Jaha. Nej, jag tror jag är nöjd med det här. Jag behöver inte jag hoppa. tror. Det är bra. Då kan vi åka vidare sen. Och gå i en naturpark. Okej, vänta jag måste ju få till den här snäcken. Ska vi räkna tillsammans nu? Räknar vi 3, 2, 1 och sen så drar jag. Ja. 3, 2, 1, kör säger vi. Ja. 3, 2, 2, 1, kör! Sweet! Upp i huvudet! Det kan vi släppa. Det kan vi släppa! Stålmannen! Vi måste... Wow! Vi måste Stålmannen! Ja, vi kör Stålmannen på nästa! Bada bing, bada boom! Okej, en knuten näva fram! Han fick några fötter på den där. Ja, Lucky Luke då. Lucky Luke! Nej. Nu verkar jag gilla det. Bra jobbat! Ja, fortsätta stort här, men det är inte roliga längre. Det är nästan som man kan ta ett löv där. Jag bara, vad är det på min fot? Det var ditt fotsnöre. Bra jobbat! Han bara, där var han. Grejen när jag hoppade så tyckte jag så här att det gick inte att skrika när man var på väg ner för det blir sånt tryck på en liksom. Så man får liksom bara woho tjoa när man studsar liksom. Det går inte när man är här. Ner. Ja, det är lite så här med. Fast andra gången, jag vet inte. Första gången var mer alltså, adrenalin tror jag. Andra Ja, gången det var visste man ju vad man kunde förvänta sig. Det får vi många fina bilder i alla fall. Och en t-shirt. Och t-shirt! Och bevisa det. Ja, och certifikat tror jag vi får också här. Vi får ta en liten vägg hemma typ som när jag var liten hade fått diplom i scouterna. När jag blir lika gammal som dem så kan jag hoppa bungee jump. När du blir vad? Lika gammal som de andra kanske. Nej, så inte. Ja, de är ju typ 27. Han som hoppar sist ju. Oh my goodness! Oh my god! Wow! Mina armar, de... Ja, det är inte så skönt. Ska vi pussa honom då? All right. There we go. Woo!
Again. Oh, yeah. Sneaky. Yeah. Alright, excellent job. Nice. Nice. Very nice. Bloody marvellous, I tell you. I do say. I do say. Alrighty, here we go. Watch those elbows, guys. Thank Yep, you. yep. Awesome. Okay. Alrighty, so we will get you all to stand up for me now. Ooh, how's Just that bend going to your work knees out? up. That's the way. Yeah. Bend your Oh, knees, you're looking please. fabulous. Bend your knees, please. Number 9. Bend your knees, please. Yeah, I'm going to go for a swim at lunchtime. Is it deep? Yeah. Alright, you can hop down, crazy girl. Just hold on to them so you don't skip over. How deep is it? Hey? How deep is the water? It's about 3 to 4 meters at the moment. Ah, okay. And for you, bud? So you can't actually jump from there, though. No. Not good. Alrighty, go for it.